Hej Gustav, herregud, hej. Hur är det med dig? Jag rör mig inte, för nej, guds skull. Nej. Jo, det är bra med mig, men det är värre med färgelsen. Ja, så gick det åt. Jag kör dig hem nu, Gustav. Jo. Du får hem och vila lite. Ja. Ta det försiktigt. Det kan bära till. Ja, det var ingen miles i den. Det har nog aldrig varit heller. Hej Håkan, där är du ju. Hallå. Hej. Vad säger du om min lille Ferguson? Tror du att det går att göra vid den? Jajamän. Det gör det? Det löser vi. Det var bra. Ja, men det kommer ta lite tid. Ja, så du säger det. Ja, det kommer ta lite tid, ja. Jaja, men det får ta sin tid ju. Men bara ring när den är färdig. Ja. Tack så länge. Amen. Hej då, hej. Jaja. 14 kilometer kvar. Tjenare Gustav. Hej Svenne. Vad roligt att se dig på benen igen. Ja. På ett ben i alla fall. Ja. Vad kan vi hjälpa dig med då? Jag behöver ha något att åka med. Det förstår jag. Ja. Vad vill du ha? En Bolindo Mungtell. Bolindo Mungtell, vad är det för någonting? En BM. BM Volvo. Ja visst. Det fixar jag. En Volvo. Jajamän. Volvo, hur länge behöver du? Länge. Länge. Det tar ett tag, ja det. Jag förstår det. Ja. Gustav, du måste lova att köra försiktigt. Alltid. Ja, ja nästan i alla fall. Ja, det är bra. Ja. Men du, varför ville du tvungen ta en Volvo BM? Jag har ju bara traktorkort.